Det finns en del matcher som är lite extra. Det finns några andra som är väsentligt mycket mer extra. Och ett Romderby på Olympiastadion mellan SS Lazio och AS Roma tillhör definitivt något av det finaste vi kan bjuda alla fotbollsintresserade på. Mycket välkomna till Olympiastadion i Rom. Ni ser själva, här är utsålt och en fenomenal atmosfär att ta oss igenom den här söndagskvällen. Här är tabellen då inför kvällens möte som avslutar den 26:e omgången. Roma på tredje plats. Ni ser själva, i händelse av en seger så är de lika med Inter i tabelltoppen. För Lazios del innebär sjunde platsen med 36 poäng. Så här långt den här säsongen något av en skuffelse. Men det finns nog få saker som skulle rädda Lazios säsongen så mycket som möjligheten att stoppa Roma från möjligheten att försvara Lo Scudetto. Alessandro Nesta. Är det kanske? Ja, det är inte Nesta. Men han kommer alldeles precis bakom med sin lagkaptensbindel, bakom sin tränare Alessandro Nesta. Och här har ni inramningen. Ni ser själva där borta exempelvis Lazio, hemmalagets olika formationer och tifo. Det är förstås Angelo Peruzzi som står i mål för Lazio. Alberto Zaccheroni annars har svårt att få ordning på en vettig fyrbackslinje och väljer, så vitt vi förstår, att spela 3-5-2 med Alessandro Nesta nummer 13, med Sinisa Mihajlovic 11 och 24 portugisen Fernando Couto i sin trebackslinje. På mitten Dino Baggio får förtroendet ute till höger nummer 4. Innanför honom Stefano Fiore nummer 20, 16 Giuliano Giancheda och nummer 15 Giuseppe Pancaro som ska vara ute till vänster. Han kan också få en mittuppgift och vi stoppar ut femman i så fall. Dejan Stankovic längst ut till vänster. Inledningen av matchen får visa hur det blir. Hernan Crespo, argentinaren på topp nummer 10 tillsammans med 21 Simone Inzaghi. Det var Lazios lag det. Roma saknar Gabriel Batistuta. Han är inte ens avbytare, finns inte med i startelvan. Sjukdom eller skada är förstås anledningen. Målvakten är Francesco Antonioli. Som vanligt är den trebackslinje bestående av Jonathan Sebina ska vara nummer 15. 19, Walter Samuel. Nummer 14 är Christian Panucci. En fyra man på mitten bestående av Cafu nummer 2 längst ut till höger. Lima nummer 5. Med 11 Emerson, det är mycket brasilianskt här. Och 32 Vincent Candela, fransmannen, längst ut till vänster. Francesco Totti i sin fria roll bakom Marco Del Vecchio med nummer 24. Och Vincenzo Montella, nummer 9 alltså, eftersom Gabriel Batistuta saknas. Varsågoda mina damer och herrar och njut av den inramningen som möter de 22 aktörerna på väg ut för match. Francesco Totti, Mr. Roma mot Alessandro Nesta, en av flera intressanta kapper i Olympiastadions. Innan dömen är dessa direktbilder tagna ifrån. Candelare som framgångsrike franske vänstermittfältare. Som är enda inslaget på mittfältet som inte är från Brasilien ju. Och då räknar jag förstås bort Totti och ser honom lite grann som en anfallare, släpande sådan bakom den räckjumte. Alessandro Nesta och Fernando Couto vill prata om. Det är en överraskning för oss att Lazio väljer, Zaccheroni tränaren väljer att spela med en trebackslinje. Åtminstone tror vi att det är det de kommer att göra. Och det kanske blir en överraskning också för många av de supportrarna som finns inne på Olympiastadion i Rom. Ni har Roma-fansen, Romanista, allra närmast oss i bild alldeles nyss, medans Laziale, Lazio-anhängarna finns på andra sidan. De kommer upp genom varsin spelartunnel, spelargång förstås, på väg ut att dra igång denna så länge emotsedda höjdare. Roma vann första mötet den här säsongen mellan de båda med 2-0. Det var förresten så pass långt bak som säsongen 99-0 som Lazio tog sin senaste seger. Förlorade då höstderbyt men vann vår dito. Roberto Rossetti ska försöka hålla ordning på aktörerna. Och han kommer i alla fall ha en ljudkuliss som är tydlig för honom. Och
det är förutsättningar som för Totti och övriga som Roma väl känner. Alltså seger upp på lika poäng som Inter i tabelltoppen. Ett drömresultat för Roma att Inter och Juventus kryssade igår till 20:30. En kort, den var inte hjärtlig, men det var där ändå handskakningen mellan Francesco Totti och Alessandro Nesta. Två huvudfigurer förstås i sina respektive lag i detta möte. Man vill gärna kalla det för nästa möte, för det känns så. Och det var ju inte länge sedan Lazio var mästare med Sven-Göran Eriksson. Men Roma är de regerande italienska mästarna. Hernan Crespo, en av nyckelfigurerna för att anfallsspelet ska fungera för Lazio. De hade inte mycket till anfallsspel, om ni kommer ihåg, i mötet som var förra gången när Roma vann med 2-0. Då blev det inte så väldigt mycket av för anfallsinriktningen i Lazio, då var de inget bra. Men de har kommit tillbaka sedan dess och slipat en aning på sitt anfallsspel också. Fabio Capello, ansvarig Roma. Alberto Zaccheroni, motsvarigheten i Lazio som ni väl vet. Då är det så. Roberto Rossetti och övriga aktörer på Olympiastadion i Rom. Europa är med er, ja till och med fotbollsvärlden i övrigt också. Det här är en av de tyngsta mötena vi kan bjuda på när Rom-derbyt Lazio-Roma ska spelas upp inför våra ögon. Roma som bara har en enda förlust den här fotbollssäsongen, imponerande i sig. Å andra sidan har de 11 kryss och de oavgjorda matcherna är ju med trepoängssystemet ett problem. Där försvinner iväg viktiga matcher och viktiga poäng. Lazio hade en seger på 10 matcher men har nu 2 raka vinster för att få ordning lite grann i ledet hos Lazio. Segrar borta mot Atalanta med 1-0 och Venezia senast hemma här på Roms Olympiastadion med 4-2. Och det är Roma som hade avsparken. Där är Montella i sin första närkamp den här matchen mot Fernando Cotto som var ett stort frågetecken för Alberto Zaccheroni. Men han kunde lämna klartecken för spel. Vad som rapporteras till oss nästan till i sista stund. Asunsao och Lassisi saknas i Roma. Skadade. Liksom alltså Gabriel Batistuta som inte kommer till spel. Roma hade frågetecken inför den här matchen också för Emerson, inne i mittfältare nummer 11. Men han kunde efter att ha prövat på matchvärmningen säga ja till spel. Paolo Negro saknas i Lazio. Japp Stam har ju fortfarande tid kvar på sin dopingavstängning. Kondela med det här inspelet. Det är blåst. Det är blåst för en offside-situation. Montella kom från offside-position. Därför är han avblåst. Ett riktigt domslut i matchens absoluta inledning. Där är Giuseppe Pancaro. Simone Inzaghi. Walter Samuel vann den duellen. Medan Pankaro gör inkast för Roma. Cafu. Alltid tuggummituggande. Och säkert i hemta miljö med Lima och Emerson på mittfältet. Bollen bedömdes ute. Där är Lima. I närkamp med Dejan Stankovic, de två med nummer 5 på ryggen. Lazios boll. För den närkampen. Det var Stefano Fiore som tog frisparken. En hopplös lyftning som Stankovic inte kan nå
Och vi får för första gången låta Francesco Antonioli röra bollen. Oavgjort är nog ett tips som många väljer. Och det är inte fel ur statistisk synvinkel heller. 49 matcher har slutat oavgjort mellan de här båda lagen. På 117 hittills spelade. Och i den inbördes statistiken mellan Lazio och Roma så är det plus Roma. De har 39 segrar mot Lazios 30. Det finns faktiskt de som noggrant konstaterar i vilken ordning de här båda lagen anges som hemmalag här på Olympiastadion. Det är nämligen så att Lazios statistik är något bättre när de står som hemmalag. Då är det nästan helt lika i antal vinster. Kanske har det någon betydelse, vad vet vi. Tuff tackling på Hernan Crespo som blir liggande. Sebina var lite sen in i den duellen. Även om jag tror att han skrek lite väl högt i situationen. Crespo upp igen. Det har spelats ett gäng matcher idag och också Inter-Juventus igår. Jag kan redan nu tala om för er. Jag tror inte att det är det Capello säger till Totti i och för sig. Men jag kan berätta för er att i paus kommer highlights. Höjdpunkter från italienska ligans 26 omgång. Sinisa. Mihajlovic var det som sände bollen in. Jag fyller Lazio på med lite folk. Gianni Chiedda med den där långa bollen. Candela. Lite storkliknande. Frispark för Del Vecchio mot nästa. Marco Del Vecchio. Del Vecchio har ju svarat för 8 matchavgörande, 8 derbymål för Roma mot Lazio. Det får nästan till mest framgångsrika målskytt inom tiderna de här båda lagarna. Här är kanske dags igen. Gianni Chiedda är det som reparerar. Det var nästa i den första närkampen med Del Vecchio. Candela med 3 Lazio-spelare runt sig. Mästarmöte mellan Francesco Totti och Alessandro Nesta. Tunnel från Totti faktiskt. Jag tror det kändes lite jobbigt för Nesta att få uppleva det i matchöppningen. Även om Gianni Chiedda reparerade situationen. Pancaro. Det där är Stefano Fiore. Nu försöker vi för första gången ut hos Dino Baggio för Lazios del. Fel håll. Och fel mottagare också. Pancaro slarvar en aning. Montella. Men Giuseppe Pancaro kan reda upp sitt eget misstag. Det där gör han bra. Och med hjälp av Fernando Couto och Mihajlovic får Lazio undan den här bollen. Offside. Var på fel sida Simone Inzaghi. Det var inte med mycket, men det var bra av den assisterande domaren att upptäcka det. På det långa spelet, säkert en 40-45 meters passning som sveptes längs vänstersida. Det här kan bli någonting för Lazios del. Det där är bra utav Simone Inzaghi, han är inte avlåst. Och där inne finns Antonioli, men inte mer. Stefano Fiore kom och irriterade honom. Och det var mycket företagsamt och fräckt gjort här av Simone Inzaghi mot Walter Samuel. Vi fick inte se när han snodde bollen, men vi ser ju inlägget och Antonioli fick det lite rörigt ett tag. Frispark för Totti. Orsakade irritation hos Lazio-anhängarna. Den förra signalen från domaren, den här gången är den odiskutabel Stefano Fiores tuffa tackling i sidan.
prövar. Det är bra. Ett bra skott från Francesco Totti som studsar. Förrädiskt och farligt, men Angelo Peruzzi är väl med. Och vi får matchens första hörna, den är Romas. Och det var inte mycket att yvas över. Där brukar Cafu dyka upp. Sist kom han också den här gången. Domaren i vägen en kort stund. Crespo fick en dubbel chans att få undan bollen. Frisparkslägen när Candela blir stoppad längs vänstersidan. Och matchens enda målmöjlighet så här långt tittar vi gärna på en gång till. Jag tror att den där hade gått utanför. Jag tror Peruzzi räddade mest för säkerhets skull den gången. Det är bra Totti-samspel med Candela och där Delvecchio. Det är Delvecchio som tar sig loss mot fyra man. Roma vill ha straffspark och Lazio koncentrerar sig på kontringsspel. Den här långa bollen är från Fiore. Och Samuel kan lugnt och stilla nicka här. Visst hade nästa ett bra tag om Delvecchios tröja. Men det var inte tillräckligt för att få domaren Rossetti att signalera straffspark. Totti håller kvar bollen inom laget i alla fall. Candela med högerfoten brukar han inte tycka om. Pankaro undan. Cafu. Emerson var den utanför var under alla förhållanden. Så långt in brukar Cafu aldrig vara. Emerson förstås. Ta nu på bröstet, dra till på volley. Och vi koncentrerar oss på inspark. Andra år i Roma efter att ha kommit till klubben från Bayer Leverkusen. Roma har fått in Totti i spelet precis som de vill ha mycket. Även om han inte får lång tid tillsammans med bollen mellan varven så är han mycket i sin centrala roll i bollen så här långt. Candela, han gillar det här. Däremot gillar han inte höger. Cafu stormar in för att hjälpa Emerson. Där inne brukar han nästan aldrig vara Cafu. Ut till höger med det igen. Lima rullar vänster på Candela. Cafu har sökt sin högerposition. Här är Totti mot nästa. Totti får inte. Tino Baggio kom till nästas hjälp och vann den situationen och duellen. Panucci. Långt sammanhållet Roma-spel nu. Där kan han få frispark i alla fall Totti. Stefano Fiore var på. Så de måste gå in och ta honom, Francesco Totti, för att kunna stoppa honom. In i offensivt straffområde med en hel del tröjryckningar också som vi får samtala till rätta. Klart för frispark. Totti. Och så vackert. Och så strålande bra spelat Candela med det här inlägget och Roma leder med 1-0. Vincenzo Montella. Men vilket förarbete av Francesco Totti. Vincenzo Montella gör sitt andra mål för den här säsongen. Och Roma leder med 1-0 i den 13:e minuten. Titta på den här klackpassningen till Candela. Två man fullständigt borta. Det är ett perfekt inlägg. Nästa hinner inte med i markeringsspelet. Och Vincenzo Montella bara som en fällkniv viker sig framåt. Och mer eller mindre bockar och bugar in 1-0 för Roma.
Dejan Stankovic och Dino Baggio var det, tror jag, som blev så bortgjorda av Tottis förarbete. Och vackra klackpassning till Candela. Vincenzo Montella som så sent som i morse enligt de uppgifterna vi hade från Rom inte skulle spela, för det skulle Gabriel Batistuta göra. Böjde sig fram, slet sig loss där inne i mitten och vann närkampen. Mihajlovic, en mycket bra frispark. Och här är han Crespo den här gången. Mycket tuffare uppvaktare in i offensivt straffområde. Fick inte möjligheten att fritt knoppa dit den där. Titta här, hur Montella har tagit sig framför nästa. Det räcker ju bortmarkerad, han är ju ingen problem. Ja, Stefano Fioro Stankovic var det. Förlåt mig där med Dino Baggio, du var alls inte bortgjord där borta. Mycket vackert fotbollsmål. Och 1-0. Montella. Vackert spel av Lazio. Stankovic med den här bollen som Pankarov knappast hinner. Kan det bli en hörna utav det? Inkast Lazio. Nej, inte det heller. Cafu var längs sin högerkant. Och 1-0 mål för Roma kom efter några riktigt långa Roma-anfall med mycket bollinnehav. Tottis distansskott och enda farligheten. Tre Lazio-spelare på Totti för att få honom att tappa närkampen. Men ändå krävs det ruff, i alla fall enligt domarens bedömning i den här situationen. Nästa precis före Del Vecchio den här gången och det räckte. Och det är avblåst. För en offside. Och det tog tid innan domaren upptäckte att kunde vi låta spelet gå, känns det som. Här är offside-situationen nu klar. Han kunde nog låta spelet passera. Det var ju fördel boll och situationen då för Lazio. Emerson med den bollleveransen via Montella. Där är Lima och långt ut till vänster brukar Candela komma stormande. Totti rör sig med fri yta. Del Vecchio, nu är Totti med i mitten. Cafu mot bortre delen av straffområdet också. 2-0 i hörnet för Roma. Andra utifrån vänster. Stefano Fiore, alldeles nyss i bild. Bortklackad tillsammans med Dejan Stankovic. För en kort stund sen. Farligt igen. Peruzzi bara rakt upp i luften i princip. Upp och tar den istället nästa gång, så ja. Så ska det gå till. Inga vänskapliga kramar precis. Lite svårigheter kanske för Lazio att få ordning i leden när de inte riktigt hade med säkerhet bestämt startelvan i tid före match. Hopplöst läggspel. Totti vill ha både frikast och frispark och inkast. Simone Inzaghi och Hernan Crespo attackerar två man mot fem. Och då blir det svårt. Lazio har svårt att få långa anfall. Få tryck på Roma-försvaret. Svårt att komma runt. Och frysa spel i offensivt läge. Utan det är mycket försvarsinriktning. Och de har väldigt svårt att få kontroll över Totti i matchen också. Nu kommer snart med något kort, tror jag, på någon av tacklingarna på Totti. En odiskutabel frispark när Mihajlovic inte hinner riktigt med. Oj, ja. Totti arbetar över stor yta, han gör det framgångsrikt och där borta är Del Vecchio.
Lazio-försvaret har stora problem. De har problem med Francesco Totti som de inte får tag i. De har problem att få tag i även Montella och Del Vecchio där framme. Det märkte vi inte minst i den här situationen när Baggio försökte. Och de har problem att försvara sig mot Candelas vänsterlöpning. Mera lär ute tycker jag än vad de har haft längs högersidan i sitt eget vänsterförsvar. Kanske har inte riktigt kommit med några vassa offensiva attacker. Vi ser om vi får ett långt Lazio-anfall. Stefano Fiore. Crespo, Fiore och Pancaro, är det som samarbetar. Det första långa anfallet i matchen för Lazio. Det är det nästa. Dino Baggio. Gianni Chiedda har vi inte sett någonting utav i den första halvleken. Det där inlägget är lätt att ta för Antonioli. Nu går det undan Cafu. Förlorade närkampen med Mihajlovic. Gianni Chiedda för första gången i kontakt med bollen och fick fördel av situationen. Springer också upp till höger men får inte bollen utan Stankovic och nu innanför honom till vänster istället. Men det var väldigt lång löpning av Dejan Stankovic där. En hörna är en maximal utdelning nästan till i situationen. Lazios första. Den där reprisen visar att det var rätt dömt också. Inledande 20 är avklarade. Mihajlovic slår hörna. Bra slagen hörna. Crespos närkamp med Samuel. Där fick Mihajlovic frispark. Stört frisparken för mycket. Då är det frågan om det inte är till och med gult kort. Om det är den typen av spelförstörelse. Man fick bollen på handen också. Samuel och Crespo har varit i ett par närkamper på kort tid. Och det blir ännu mer av den bara nu. Det var Inzaghi och Sebina också. Mihajlovic frisparken, det fungerar inte alls. Stefano Fiore med bra träff. Frispark given för Lazio. Mera Lazio nu under de senaste minuterna. Fantastiskt material det är de här tröjorna och byxorna. Det är otroligt vad de rycker i tröjor och byxor. Zaccheroni har någon synpunkt. Kanske är det att Mihajlovic måste få bättre tryck i frisparken eller ordning på dem om inte annat. Och den önskan kan ju kvarstå. Sen signal och han tänkte nog länge domaren innan han blåste. Gianni Chiedda, undrar jag. Det är så många sådana här situationer med Totti. Jag tycker han lägger sig i den där situationen förstås, men jag tyckte inte Capello. Ett avgörande ögonblick också den här Totti-situationen, därför att blåser inte domaren där så har ju Lazio ut mycket, mycket vast kontringsläge. Svår situation. Dino Baggio. Det är mycket yta. Snart kommer Candela och möter honom. Ja. Vad var det? Dino!
sämre fotboll nu ett tag. Lite ordning, ingen reda. Mycket felpassningar, tekniska misstag och spelare som får börja om. Till exempel när Peruzzi. Startar. Så nära eget straff. Och vann den här kampen med Montella, men lyckades inte hålla bollen i spel. Cafu inte offside. Han får fortsätta spela. Kommer han på ett eget avslut? Frågan är om inte det hade varit bättre. Den Vecchio Montella kom ju med en fruktansvärd anfallsfart. Cafu var på rätt sida när bollen slogs. Det är skarpt gjort igen av den assisterande domaren. Förra gången var hans kompis på andra sidan, men den här gången att hålla ordning på det där. Här kommer mera. Del Vecchio var det. Med klacksparkning mot Candela. Den här gången gick det inte. Emerson med den där långa bollen. Totti mot nästa. Det är Totti som vinner den här kampen. Men det fanns ju ingen där borta överhuvudtaget. Så kommer Cafu sätta honom i en himla fart och vinner mot Pancaro. Det är nytt inlägg och Peruzzi måste vara vaken. Och alert. Och rask. Och Capello tyckte att inlägget kunde ha varit något bättre möjligen. Väldigt vad lätt han vann här kampen. Totti mot nästa måste jag säga. Men Tottis fotbollsspel är ju stundtals faktiskt briljant. Även om jag fortfarande tycker han lägger sig lite väl snabbt. Jag vet att några av er tycker jag tjatar om det. Exempelvis Capello. Ganska symptomatiskt för Lazios sätt att spela. Här har ni situationen jag pratade om nyss. Ett par ögonblick av Totti. Ganska typiskt här, det Jan Stankovic gjorde. Spring med bollen länge och gör det själv. Och få en motståndare mot dig och hoppas på en hörna och få inspark mot dig. Ungefär så. Väldigt lätt att ta hand om för Roma-försvaret. Och Lazio har ju problem fortfarande med sitt passningsspel. Och det kan inte vara roligt att vara Simone Inzaghi eller Hernan Crespo och stå och vänta på någonting som aldrig kommer. Zaccheroni som ersatte Dino Sof i höstas. Frispark i Mihajlovic-läge. Och då är Kotto uppe. Bland flera. Och det blir rörigt där framme. Och det är nästintill den bästa möjligheten så här långt i matchen för Lazio. Giuseppe Pancaro är det som nästintill på Montella-vis viker sig långt fram i det offensiva straffområdet. Och där fick han det försprånget. Han nickar ju i nacken. Där fick han det försprånget som Montella hade. Men inte fullt så tacksam uppgift. För Montella kom bättre till bollen än vad Pancaro gjorde här. Men Lazios bästa målmöjlighet i matchen.
Crespo fick faktiskt den där bollen från Inzaghi till slut. Dejan Stankovic där ute. Ett väl ambitiöst inlägg. Det känns som frispark. Den är också given. Montella tacklad där. Francesco Totti. Och den returen ger två mål för Roma. Sen nästa slarvat. Och Montella gör sitt andra mål. Vincenzo Montella. Efter det att det var väl nästa. Stått och givit bort bollen efter Francesco Tottis briljans. Vad gör Lazios försvar? Totti är banans i särklass bästa spelare. Han är en gigant. Han är briljant. Och hans avslut lyckas inte Peruzzi hålla. Men vad gör du, Alessandro Nesta? Vad väntar du på? Alessandro Nesta fungerar som åskådare. Och Montella kan tåa in bollen för 2-0 bakom en Peruzzi som gjorde en utmärkt räddning på Tottis första avslut. Visst är det Vincenzo Montella som får rubrikerna. Visst är det han som gör målen, 2-0 i den 29:e minuten. Men förarbetet är Francesco Tottis. Och det stillastående försvarsspelet i Lazios. Vad tänkte Alessandro Nesta på? För Totti gick förbi fyra spelare på vägen fram mot sitt avslut. Han bara accelererar, han bara försvinner ifrån dem. Och spelar ju faktiskt i alla fall så här långt i den första halvleken i en egen dimension. Det är på väg att bli en historisk Roma-kväll det här. Hur smärtsamt det än känns för Lazio-supportrarna. Tottis uppvisning. Peruzzis räddning, det är ett bra skott, det är ett riktigt bra skott, det är lurigt, det studsar. Men vad tänker han på Nesta här? Vad väntar han på? Vad gör han? Och så oerhört ovanligt, Alessandro Nesta, en världsspelare, kanske inte av världens bästa försvarsspelare till och med. Gult kort på Stefano Fiore var det väl som var sen in på Totti. Eller var det Cotto? Fernando Cotto var det, ingen annan. Oj, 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 den. På bollen i och för sig. Men slänger upp vänsterbenet också, så det var nog ingenting att diskutera om. Kortet är givet. Utdelat. I den 31 minuten. Zaccheroni har mycket att fundera på. Och publiken är förstås i Lazio-delen tyst. Och tillbakadragen. Kanske lite fundersam. Men Lazio kommer fel i nästan till varje situation nu. Det har varit så under stora delar av den första halvleken. Pankaro här, Fällde del Vecchio. Men vad ska de göra Lazio för att kunna stoppa Francesco Totti? Montella var ju lätt stoppad där, det var ju bara att skicka undan bollen. Men det tänkte de inte på, eller det fanns inte nästa att göra. Peruzzi gör ju en matchavgörande räddning där. Och håller Lazio kvar i ett 0-1 läge. Och så tittar folk, Peruzzi. Och övriga, runt hans försvar. På Alessandro Nesta när Vincenzo Montella får tåa in sitt tredje mål den här säsongen. Ingen saknar nu Battistuta som skulle spela istället för Montella. Totti har haft en sån utstrålande första halvlek här så att jag förstår att han går på precis varenda situation nu. Men veckan precisionen fanns inte den gången. 3-1 i hörnor för Roma. Men vad viktigare är, vad väsentligt viktigare är 2-0 i mål. Men vad ska Lazio göra?
De har inte haft mycket till anfallsfotboll i den här matchen överhuvudtaget, utan det är de långa romanfallen och det är Tottis individuella skicklighet som i mångt och mycket givit Roman försprång i matchen. Och när Lazio sen också slarvar i defensiven. Då blir det tungt och jobbigt. Det är inte bara på läktaren det går hett till, utan domaren får lugna och stävja lite känslor på banan också. Dock utan kravallutrustad polis som gör ett ingripande på läktaren som vi såg nyss. Oerhörd frustration hos Lazio-anhängarna givetvis. De är så långt ifrån att vara nära i den här matchen att det för tillfället måste kännas väldigt jobbigt. Men som alltid, på min Lazio-reducering så kanske laget kan lyfta sig med anledning av det. Men chanserna har saknats, även om jag vet att Pankaro var framme på nick. Men i övrigt har Zaccheronis manskap ganska talande bild när Zaccheroni talade med folk på sin egna bänk som såg alldeles uppgivna ut. Tillbaka lutade. Där har vi lite Totti-känsla från Hernan Crespo. Det var bra. Men de kommer inte fram. De vinner ingen yta på det. Del Vecchio. Nu börjar Totti jonglera med bollen på egen planhalv också. Hyfsat självförtroende. Uppvisning mot Stefano Fiore. Nu vinner de ingen yta, Roma. Men de vinner självförtroende. Fiore fortsätter att jobba. Det är det handlar om för Lazio. Nu jobbar i varje duell, i varje närkamp. Vinn det lilla, det marginella, det som kan uppfattas som nästan oviktigt. Det måste de vinna. Fortsätta slita och jobba. Samtidigt som Roma är på väg mot lite uppvisningsspel. Cafu fasthållen utav Dino Baggio, frisparken i given. Capello kan vara nöjd nu. Roma uppvisningsspelar. Men det är ju väsentligt närmare tredje Roma mål så känns det, än att Lazio skulle reducera. Det skulle inte förvåna om han skruvar in den här på någon vänster, Totti. Mina damer och herrar, vi har ett hattrick. På 36 minuter och 15 sekunder har Vincenzo Montella sänkt Lazio och frälst Roma. Det är 3-0. Det är ett Roma som spelat ut ett Lazio som saknar försvarsspel. 37 minuten, 3-0 och Montella gjort alla tre. Och Totti ligger bakom alla tre också. Två direkta och en via Candela. Svart kväll för Lazio. Titta på Montella mot nästa. Han vinner den också. Och Vincenzo Montella har gjort 3 mål för sitt Roma i derbyt mot Lazio i första halvlek inom loppet av de första 36-37 minuterna av matchen. Vincenzo Montella. Han hade ett mål hittills den här säsongen inför matchen och han gjort 3. Totti med frisparken. Montella före nästa. Andra nickmål i matchen, så han tåat in i den mellan varven också. Vincenzo Montella. Som gjorde 13 mål på fjolårssäsongen i Roma, 18 året dessförinnan. Haft lite mer problem med målskyttet i år. Men nu alltså när han får spela istället för Battistuta. Så gör han 3 mål och ni ser ju själva.
Precis lika stor glädje. Precis lika stor smärta finns det för Lazio. Och vore det här bara ett fotbollsmässigt avgörande så skulle vi kunna slå fast att Roma är klassen bättre. Att Lazio har haft ett svagt försvarsspel. Att Totti varit briljant. Och att Montella utnyttjat precis allt som går. Men nu är det ju så mycket mer än bara en analys. Ett fotbollsderby i Rom. Och för Lazio är det så smärtsamt som det någonsin kan vara. Crespo fanns med i mitten. Och Stefano Fiore försöker få igång sitt eget manskap någorlunda i alla fall. Det blir en hörna där. Det är 3-2 i den statistiken. Vad bra hörna där. Gianni Chieda ser till att hålla kvar. För Sinisa Mihajlovic med ett nytt inspelsförsök. Nu ser upp för kontringar också. Det är hungriga Roma-spelare som jagar. Men Angelo Peruzzi får bli räddande. Sista utpost den här gången. Sinisa Mihajlovic läger på den här frisparken. Och Capello har ingen bredvid sig och lika bra om det. För Lazios del är ju ett 3-1 mål ett måste. För att kunna leva i matchen, i alla fall resultatmässigt. Annars handlar det nästan om att lindra förlusten. Men 3-0 har blivit 3-3 tidigare. Ett derby i Turin den här säsongen till exempel. Ingenting går nu för Lazio. Francesco Antonioli räddar den där också. Det är en strålande räddning av Antonioli på en mycket, mycket bra frispark. Av Sinisa Mihajlovic som tar den här hörnan också. Och det där är bra. Men det finns ingenting som rullar det minsta lilla Lazios väg i den här första halvleken. Nu kommer Totti. Nu kommer Roma. Det är Cafu, men han är inte nog snabb i den här duellen med nästa som behöver vinna den där och få frispark med sig. Situationen när Sabina fäller Simone Inzaghi eller döm själva. Jag tror inte att domaren hade fått försvara sig hur länge som helst. Om han blåst straff. Vänskaplighet mellan Cafu och Alessandro Nesta. En miss av Totti. Det är nästan breaking news i den här matchen. Det som skulle bli tätt och jämnt och intensivt och kampfyllt och spännande. Det blev Montella, Montella, Montella och 3-0 för Roma. Men det har varit en vacker fotbollskonst framförallt från Francesco Totti, det måste sägas och strykas under. Ingen offside på Simone Inzaghi. Gianni Chieda håller kvar. Får tillbaks bollen också, har ju yta att gå på. Till slut kommer Lima för att störa inspelet. Nu kommer inte någon förstå någonting under en tidsperiod. Jag tror att det är Simone Inzaghi som är avlåst.
sagt att han höll i tröjan i sånt fall. Nu har vi ju sett 20 närbilder på tröjhållningar som är väsentligt, väsentligt tuffare än vad den var. En blåstil över alla fall. Minuter in i första halvleken. Kan få igen, men den här gången kan Peruzzi ta bollen och det blåst dessutom. Sida. Lazios försvarsspel fungerar ju inte alls. Så här är ju ett jätteläge. Och när han får öppet mål, tänkte jag säga, och är omarkerad Montella, då missar han. Men han har ju dragit i 3 stycken idag tidigare. Men Lazios försvarsspel är nog alldeles fruktansvärt dåligt. Jag vet inte vad Alberto Zaccheroni ska göra i paus för att få ordning på det. Men det är ju riktigt, riktigt mörker för Lazio och deras sätt att spela runt det egna straffområdet. Och det har ju inte Roma heller varit sena att utrymma. Att utnyttja, förlåt. Oj. Nu är det vacker underhållning av Emerson. Vi spelar på stopptiden i den första halvleken. Emerson och Totti. Perfekt passning för Candela. Till Vecchio rör sig i straffområdet, men Candela vill överarbeta och kanske kan Lazio få första halvlekens sista möjlighet i slutsekunderna vi pratar om. Hernan Crespo, men det är alldeles för brant att gå på för Simone Inzaghi, och det är inspark för Francesco Antonioli som får avsluta den första halvleken. En succéfylld sådan för Roma. De leder nämligen med 3 mål mot 0. Det som var 2-0 i mötet förra gången det här året för Roma är 3-0 i paus den här gången. 13:e, 29:e och 37:e minuten mätade han Vincenzo Montella. Den hälsparken från Totti var förarbetet till det första målet på Candelas lyftning för Montella. Roma leder 3 mål mot 0. Andiamo sotto. Virgin suicides. Cecilia was the first